långsamt. Exakt. Den här Lipton, det är ju en mycket, mycket säker häst. Det gäller att inte störa hästen bara, så ska det kunna gå säkert ganska bra också här. Relativt oerfaren, det måste man ju säga. Jag ser om hon tar det här som så många har plockat ner. Kommer väldigt bra till där i högt över. Och hon har lite tur. När oxen var bra nära att ryka. Nu är den bra. 9 år är den här hästen. Den är från England. Lappläge 3. Och lite för fort in. Lite för fort in och där får hon ett nedslag. Onödigt snabbt. Det här ser ju väldigt bra ut i alla fall. Det är värt att säga något. 4 hinder kvar. Flaggan närmast svenska. Svårt. Ja, väldigt perfekt avsprång. Långt ifrån det här rättuppstående hindret på 1,60. Ett av de absolut svåraste. Nu 2 oxar framför sig. Ja, det är klart. Nu måste du lägga på ordentligt. Åh, vilken kapacitet på hästen. Och ett hinder kvar. Vad hon är igång. Stå på dig också så inte tid där blir det. Och nu måste du lägga på. Få lite tidfel. Kan du ta undvika med 4 ridfel. Bra. 1 nedslag bara. 2,5 fel för tid. 4,5 fel. Mm, vad bra. Och med 18 och 14 ligger hon på 17:e plats. Sammanlagt bland de 44 som framträtt. Hon är ju en utbildad sjuksköterska och har den goda smaken att bo i Ängelholm.